Hej och välkomna ska ni vara till kanalen Ultrakul. Den här gången så fortsätter vi på konceptet överlevnad och löpning. Men det man kan komma ihåg det är att överlevnadskonceptet som sådant går att applicera även om man är ute på friluftsliv eller om man är ute och gör något annat i skog och mark. Men som sagt, vi fortsätter med värme och pratar lite om det. Vad är då lagom kroppstemperatur, eller vad ska man säga, vad är lagom temperatur? Kroppen försöker på något sätt bibehålla en kärntemperatur som ligger någonstans på 37 grader. Och för att kunna bibehålla det utan kläder så krävs det en yttertemperatur på ungefär 27 grader. Och det är väl ungefär vad man alltså det kan man ju tänka på då, så att befinner man sig i kallare klimat eller kallare temperatur så vet man att med automatik så måste man klä på sig för att klara av det. Och är det så att det är varmare så kan man tänka sig att man kan ta av sig plagg, och framförallt om man kommer till 27 grader så borde det vara ganska normalt neutralt. Sen kan det här givetvis differentiera lite grann beroende på vad man är för individ. Då man går neråt i temperaturskala för kroppen, alltså går från 27 och börjar sjunka, så börjar ju kroppen till slut huttra. Och det är en mekanism som är automatisk helt enkelt. Och det kroppen försöker göra det är att kontrahera muskler och så släppa dem så att man får den här skakningen så att säga. Och riktigt påtagligt, det går inte ens att undvika syn, det är om du hamnar ner mot 37 eller 35 grader. Ner mot 35. Under 35 då brukar man säga att det kallas för hypotermi, om jag kommer ihåg ordet rätt. Men ner dit så har man då huttring, och det är en mekanism som funkar så att man ökar ämnesomsättningen för att öka kroppstemperaturen i kroppen, så att det är som en egen försvarsmekanism när det blir kallt. Och vid huttring så ökar man i princip ämnesomsättningen med 4-5 gånger sin normala nivå på förbränning. Kan man tänka på. Att komplettera här förresten, där jag lika tänker på det är ju att Folkhälsomyndigheterna har ju ett råd för inomhustemperatur som ligger någonstans på 20 grader. Så är det lägenheter och boenden så ska det då i varje fall ligga på 20 grader för att det ska vara humant att bo och leva. På 20 grader så måste man givetvis ha på sig kläder för att inte uppleva det som en kall miljö man är inne i. Om kroppstemperaturen, hur påverkas den i samband med sömn då? Och jag kan bara prata från mig själv, så vet jag då att min puls går ner, och jag har som en känsla av att även min temperatur går ner. Och det betyder ju att om min temperatur går ner för att inte komma in i någon form av huttringstillstånd, så måste jag reglera och stanna på en viss nivå. Och för att kompensera den temperatur jag har i min omgivning så måste jag då bilda på med olika mycket, även skydd från mark förstås. Hur sker då nedkylning? Det är lite ett intressant ämne ändå. Och där har vi ju ganska mycket värmeförluster faktiskt. Vi har ju dels så har vi ledning, strålning och konvektion som de flesta känner till. För att nämna någon av de där lite mer konkret så tänker jag mig in i ledning. Och har man då en ståltermos till exempel och tar med bara händer, så leder man ju bort värmen från sin hand, eller kylan tvärtom. Så man blir riktigt nedkyld i handen. Och det kan bli riktigt kritiskt tillstånd och man kan lätt förfrysa sig. Så därför så ska man undvika direktkontakt av metall till exempel som leder värmen lätt. Och en sak man kan göra med en ståltermos till exempel, det är att tejpa den med sporttejp eller liknande tejp. Det finns såna här smidigare tejp som man kan använda, som man dessutom kan ta bort sen om man skulle vilja. Enklare än sporttejpen.
Sen finns det ju avdunstning. En annan sak som jag skulle vilja nämna här, det är ju inandning. Alltså man andas då det är riktigt kallt ute, minus 20 eller minus 15 och kallare. Så känner man det ganska kraftfullt i luftvägarna. Och det betyder att du så fort du andas in så kyler du hela systemet med den kalla luften. Så det är något man måste tänka på. Ett smart sätt där är ju faktiskt att använda sig av någon form av mask, andningsmask. Det finns de här värmeväxlarmaskarna som man kan använda i samband med till exempel löpning. De går att använda i andra typer av sammanhang också. Givetvis, eller sätta en handduk som man kan använda sig av som skydd. Funkar det bra? Eller funkar bra? Och det är klart, börjar du peta ner i något kallt vattendrag som rinner förbi dig så kommer det att bli kall. Självklart. Eller om du trampar ner en bäck av misstag. Eller om du springer i skogen och råkar trampa ner någon kall håla med foten ner mellan två stenar eller vad som helst. Så kommer de bli nedkyld. Det går ganska fort om du inte har övrig temperatur, omgivningstemperatur som är ganska bra. Och vettiga sockar på det. Så kyls det ganska fort. Sen har man ju det där med kyleffekten vad gäller vinden. Och det gäller att man tänker på det också, för det kan vara hyfsat bra temperatur men på grund utav vinden så blir det extremt mycket kallare. Och ett sätt att stoppa det är ju förstås då någon form av vindstoppande membran eller material som man har längst ut. Visst, det blir kanske lite varmare och tätare inne i kroppen medan du rör dig. Men du slipper också å andra sidan bli nedkyld. Och sånt här kanske ni har märkt om ni far ut och springer en runda. Och så är det kallt ute och då känner man nedkyld på de större delarna, till exempel låren och så. Ganska enkelt. Och det är ju inte förstås bara vinden, men jag tänker nedkylningen som sådan är ganska markant och påtaglig. Om än man rör sig, om man blir varm, så blir man ändå nedkyld vid kallare klimat. Hur hanterar man då ansträngning och svettning? Där gäller det givetvis förstås att anpassa klädsel så mycket det går. När man har sprungit en bra bit eller för den delen gått och ansträngt sig, burit tungt så man svettas, så gäller det att vid stopp att anpassa klädsel ganska snabbt så man inte blir nedkyld. Det är ju det grundläggande, så snabbt som möjligt. Och är det så att man ska fortsätta så handlar det mer om att ta på sig ordentligt så att man inte fryser, och närmast kroppen förstås att ha någon form av ullkläder för att på så sätt då bibehålla eller inte kylas ner eller tappa förmågan av isolerande skyddet som faktiskt ull ger jämfört med bomull. Så är väl någonting man kan tänka på. Och så dricka och äta förstås. Vad mer? Har du några förslag? Skriv det gärna här nere i kommentarsfältet då det gäller ansträngning och svettning. Så då man är ute och springer, oftast så har man har verkligen de lättaste grejerna. Och det gäller till exempel liggunderlag så kör man med absolut det lättaste, och då pratar vi max mellan säg 100 och 200 gram på ett liggunderlag som dessutom det innehåller en massa håligheter för att göra det ännu lättare, och bara över från huvudet ner till just under rumpan för att kunna få det behagligt, eller möjligtvis från skuldrorna ner till rumpan. Huvudet kan man bädda ihop med lite reservkläder som man har i någon form av vattentät påse. Och vid fötterna så kan man lägga sin ryggsäck, och då har man ju täckt hela delen. Men återigen, om du hamnar i en situation där det då däremot är lite kallare, då måste du komplettera. Och kompletteringen, det blir ju ganska tydligt. Så fort det blir lite kallare så funkar ju de här grejerna givetvis inte. Så vida man inte har en ordentlig sovsäck.
Men då går man upp direkt då i vikt. Så att här handlar det om att hitta någon form av balans när man är ute och springer. Och så en av de mest naturliga delarna för att skydda sig från markkyla, det är då att använda sig av helt enkelt granris. Och det får man ju se över då. Det är klart, är man inte i en granskog så får man hitta andra alternativ. Och det går ju metall också, men det är ju inte på samma sätt och lika lätt. Utan då kan man istället kanske använda sig av pinnar, alltså gamla träd som har fallit, död träd och liknande, som man kan göra så en bädd istället då. Och så lägger man, så man kommer upp en bit och sen lägger man ut sitt liggunderlag och sitt sovsystem på det. Och har man då dessutom då en eld, vilket då kanske är att föredra, så kan man ju värma stenar och slänga under den här pinnbädden som man har. Så får man lite värme underifrån också. Men en av de största och lömskaste grejerna är just markkyla. Det märks jättetydligt när man ligger och ska sova ute. Så från marken, där krävs det verkligen att skydda sig. Så det man bör tänka på vad gäller göra upp eld. För att någonstans så både för värmen och för torka material och värma vatten. Alla de här grejerna kräver ju någon form av värmekälla, och eld är ju en. Och är man i skog så har man oftast tillgång till materialet för att göra upp en eld. Men för att kunna göra upp eld så krävs det givetvis då tändstickor eller en tändare av något slag, flinta och stål eller någon form av friktions, om man nu är duktig på det, friktionseld, vilket är ganska krävande och tar tid. Tändstål, vilket kanske är att föredra, ska funka i vått och torrt. Förstoringsglas, kanske om man använder sig av, har med sig någon plastflaska kan man använda det om man har vatten i. Alla de här grejerna som jag nämner nu, det kräver ju lite träning, eller inte lite, utan man bör praktisera och testa alla de här typerna av olika teknikerna. Men det hjälper inte med att göra upp eld då det är varmt ute i sommarterrängen, utan kanske då det spöregnar och det är lite risigare väderlek. Hur gör du upp eld då? Hur kan du värma dig själv? Hur kan du få upp en eld i spöregn? Hur söker du skydd på ett lämpligt sätt för att kunna ta och göra upp den här elden? Eller om vi säger att det är höst eller vår, eller då det är riktigt blött även i skogen, och på våren då vårfloden har kommit igång och det är blött överallt, eller hösten då det är riktigt, riktigt blött också. Eller på vintern givetvis då det är vinterföre och man får plumsa i snö, alternativt andra sätt då. Och oftast om man pratar vinter då kanske man inte tänker på löpning så jättemycket i skog och mark. Men faktum är det att du tar din skogsväg, du kanske svänger av på ett skoterspår och springer några mil. Då har du ett så att säga, då är du där ute och det kanske inte kommer att passera någon. Och slocknar dessutom din pannlampa och du kan inte ta dig tillbaka på ett enkelt och smidigt sätt. Månen lyser inte upp omgivningen och det är mulet väder. Då blir det mörkt och då kanske man måste hantera det på ett annat sätt och skynda sig hemåt. Och men en av de mest lämpliga sätten är ju att försöka forcera hem. Men blir man då dessutom då kall och man kan räkna med att man har ett par timmar hem, så kan ett av alternativen faktiskt vara att se till att värma upp sig själv. För att bli torr innan man fortsätter ta sig hemåt. Det var väl de grejerna jag tänkte ta upp nu. Ja, tack för att du har tittat så här långt, och det kommer mera. Jag tänkte till nästa gång så blir det att prata lite grann om matfrågan. Så till dess, gilla, prenumerera om du gör det, och kommentera gärna här nere om du har några tips, råd till kommande filmer. Och
så hörs vi. Ha det bra så länge.